Ja, då står vi här med Seved Wiklund från företaget Fritid och Vildmarksliv. Du har ju tidigare varit i kontakt med LTU Business genom designteam i 2 somrar och nu har du beslutat för att pröva innovationsfabriken. Kan du berätta lite grann om hur dagen har varit? Ja, jag måste säga att jag faktiskt är imponerad av den kreativa förmågan som de startade upp med här. Och vad roligt att vara med, starta upp redan från början när man fick se alla idéer när de flödade fritt. Och sen då få se slutresultatet när de har pitchade till det de ska presentera. Och tidigare som jag sagt var det med designteamet här och då har jag presenterat ungefär vad vi ville ha. Och jag visste väl inte riktigt vad jag skulle få men jag fick en färdig produkt som har tagit mig vidare i processen med den nya etableringen, butiken med mera, med mera. Och nu fick jag se redan när det kreativa arbetet startade och det var fantastiskt bra. Vad hoppas du att du tar med dig härifrån, så att säga? Egentligen är det två saker, att jag får, alltså, om vi säger som utifrån ett andras ögon, se på vår verksamhet, de som kanske har någon form av anknytning, ingen anknytning till det här med jakt, fiske och uteliv. Att få deras ögon på hur saker och ting kan presenteras. Och tanken med det här, det var att hur ska vi skapa en aktiv butik som både genererar kunder och får fler kunder kanske att konsumera hos oss också. Och att vi blir en aktiv butik som inspirerar till att vara ute i det fria. Nu är inte tävlingen färdig ännu, men hur ser det ut bland de lag som tävlar? Har du varit och kollat runt lite? Jag bara kollar runt och tittar på det och jag tycker att det som är stimulerande för min del att säga är att det blir 5 olika områden som det ser ut nu. Att det blir inte samma sak fast i olika skepnader utan det blir 5 olika saker. Tror du att du kommer kunna implementera några av lösningarna? Ja, absolut så kommer vi att kunna göra det som jag ser nu, absolut. Och framförallt är det så att då kanske de bara ska förfinas utifrån de möjligheter och resurser vi har så att vi får dem anpassade för de resurser och lokaler och personal vi har. Men definitivt. Ja, men då får vi hoppas att det går som planerat helt enkelt. Tack så mycket. Tack, tack.